Hebreerbrevet kapitel 11 inleds så här. Tron är en övertygelse om det man hoppas, en visshet om det man inte ser. Lägg märke till att tron enligt Bibeln alltså inte är en irrationell föreställning utan en övertygelse, en visshet. Idag skulle nog många påstå att tro, det är motsatsen till att veta. Fast det bibliska ordet handlar istället om tillit och förtröstan och övertygelse. Tron är därmed ingången till en verklighet där Bibelns Gud existerar och där våra liv har ett syfte i hans plan. Tro är förlitan på att Gud är god, kärleksfull och vårt livs mening. Tro är övertygelsen om att Guds vilja är det moraliskt goda och därmed så ger tron upphov till handlingar enligt Guds vilja. Någon som Bibeln ofta tar upp som ett exempel på en person som trodde på Gud, det är Abraham. Trots att Abraham och hans fru var väldigt gamla så lovade Gud dem en son. Och Abraham litade på Gud och Guds löften trots att omständigheterna sa något helt annat. Och sen när sonen hade fötts bad Gud Abraham att offra honom. Och trots att Abraham länge hade längtat efter sin son och nu äntligen hade fått honom så visste Abraham genom tron att Gud vet bäst och alltid gör det moraliskt goda. Därmed valde Abraham att vandra i tro genom att lyda Gud trots att den lydnaden skulle innebära en stor uppoffring. Och visst, nu hindrade ju Gud Abraham från att offra sin son, men Abraham demonstrerade ändå vad sann tro är enligt Bibeln. En tro som får människor att förlita sig på Gud och fokusera på Gud snarare än att förlita sig på sin egen kraft och fokusera på sina omständigheter. En tro som får människor att föredra Guds vilja framför allt annat och i lydnad alltid eftersträva att göra det Gud säger. Tro är att leva i verkligheten att Bibelns Gud finns och att hans vilja har den primära platsen i våra liv.